När kollegor. Den 8 april besökte jag Ukraina. När skymningen föll över Butja stod vi runt den öppna massgraven och talade med en av dem som tagit hand om offren. Han beskrev i detalj hur människor avrättats, torterats, fått sina ögon utbrända av cigaretter och våldtagits. Att den ryska armén använt våldtäkt som vapen är ett faktum. Lika sant är det att det helvete som pågick i Butja precis nu när vi sitter här sker på andra håll i Ukraina. Men med skillnaden att ryssarna har blivit bättre på att sopa undan spåren och bevisen. EU måste nu göra allt för att stoppa Putin och ge Ukraina det stöd och det vapen det ber om. De som utsätts för sexuellt våld har rätt till skydd, stöd och vård, inklusive abort, i hela EU, även Polen. Våldtäkt i krig är ett krigsbrott och ett brott mot mänskligheten. Det behövs en särskild tribunal och vi ska inte ge oss förrän alla skyldiga har dömts. Världen vet vilka ni är.